Det här är paradrätten med Kristina Kappelin. Hej. Hej. Alltså, vi är ute på location. Inte var som helst heller. Nej. Vi är på Capri. Ja. Nej, det heter till och med... Vad heter den här etappen? Villa San Michele. Anna Capri. Anna Högst Capri. Upp på Capris topp. Du är journalist extraordinaire. Svensk journalist som har bott i Italien i många år. Ja, det var ju fint det där med extraordinär. Tack så mycket för det. Men det är sant. Jo, men jag har ju bott i Italien 38 år. Och lämnade journalistiken liksom som heltidssysselsättning för 4,5 år sedan. Då innan dess var du korrespondent för SVT. Det stämmer. Mm. 50-plussare kanske känner igen mig möjligen. Koko. Det är fel också, fel. Och sen kom jag hit. Jag sökte och fick jobbet som chef här på Villa San Michele. Det är ett museum. Ja. Och man kan söka stipendier här, så ni har stipendiater. Yes. Kalle som du ser bakom kameran, du har ju lärt känna Kalle. Yes. Kalle har varit här innan. Hej Kalle. Hej Kalle. Hej. Det här är så stort. Alltså jag har drömt om det här i hela mitt liv. Jag kommer varit här en gång innan och att jag får vara här mer tillsammans just nu. Det är helt otroligt. Främst Kristina såklart. Nej, men alltså, vi beundrar ju dig så mycket. Ni två tillsammans. Kolla, det är liksom kultur, underhållning. Den lite äldre skolan och den lite nyare. Ja. Och det är verkligen inskriften över mina intressen. Och vi är på en plats som jag tycker är världens vackraste. Alltså, ja. Jag är, och vid den här fantastiska villan som är liksom Sveriges paradis i Italien. Det här är ju också statligt, eller hur Kristina? Berätta. Det, är ju, det donerades ju till svenska staten när Munthe dör, alltså mannen som byggde upp detta. Ja. Och det är en plats som när jag var tonåring så var det här ett ställe som man kom till den här delen av världen. Mm. Så kunde man som svensk inte åka härifrån utan att ha besökt Villa San Michele, för det var liksom en sorts hederssak. Mm. Och som chef här nu, så vad jag verkligen skulle vilja, det är ju liksom att på något sätt återföra den här fantastiska platsen rakt in i svenskarnas hjärtan, där den var. Ja. Och nu ska vi försöka, ja, bland annat genom att laga mat. Den är redan i mitt hjärta och jag har varit här i några timmar bara. Det känns som en stor ära. Tack för att vi får vara här. Och vad ska vi då laga? Vad är din paradrätt? En parmigiana di melanzana, som är en väldigt, väldigt känd italiensk rätt. Mm. Alla italienare som tittar på det här programmet kommer att få, liksom, håret kommer stå rakt upp på deras huvuden. Ja. För det här är en totalt falsk, men mycket snabb och god version. Och det är kul att du säger det, för det finns ju en tradition, upplever jag, att det finns en sån prestige i italiensk matlagning och för italienare. Man måste göra rätt, men då är det också kul att inte alltid göra rätt, men det kan bli gott ändå. Jag känner det precis likadant. Och efter 38 år här, jag menar, jag kan ju det här, jag vet ju detta. Ja, men jag blir ideligen liksom, stöter jag på såna här experter som ska tala om för mig hur man gör. Förstå sig på det. Ja, förstå sig på, exakt. Mm. Och jag, det retar mig lite. Så därför så jag gillar också det att vi nu avtraumatiserar detta. Benjamin Ingrosso och ska säga, skriv här nere vilka som nu kollar, svensk-italienare. Mm. Men vi måste täcka över det här, va? Ja. Det här antika bordet, hur gammalt är det här bordet? Det här bordet är från 1100-1200-talet. Det är en alldeles särskild mosaik, förlåt mig Sofia, men jag måste vara lite museiintendent. Ja, jag tror du menar det. Bort med tassarna, du smutsar ner. Nej, jag får lägga tassarna så här. Du får absolut, men jag vill bara liksom tala om det lite. Jag talar. Det fanns en stenhuggarfamilj i Rom som hette Cosma, som var liksom på modet på 1100-1200-talet. Mm. Och det är de som lägger de här vackra mönsterna i de här färgerna. Och man ser det väldigt ofta till exempel på golv i kyrkor i Rom. Ja. Och det här är en av villans mest värdefulla pjäser faktiskt. Aiuto. Men vi ska täcka över den, eller vad säger du? Vi täcker över den. Mm. Av respekt för våra förfäder. Nej, inte våra. Här har vi någonting i jeanstyg. Ja. En denim. En duk kallas det. Ja, precis. Och duken, den uppfanns ju faktiskt på medeltiden. Ja. Jag älskar din dialekt. Så om jag härmar är det bara av respekt. Men jag vet att du kommer här med mig. Ja. Och här sitter du nu mitt på en små task. Ja, men lite så här. Men den är inte så fin. Man tar lite... vad man har. Man tar, det är min basilika som är lite, har börjat blomma. Den kan lite faktiskt stå här, det kommer bli så snyggt i bild. Ska vi ta... Ja. Ja, vad är det här då? Jo, det är gammalt bröd. Kom här och filma. Just det där ser ju inte så här extremt aptitligt ut, men det ska bli gott, jag lovar. Olja, naturligtvis.
jättegod olja från Capri faktiskt, som görs på Capri, som heter Loro di Capri. Så den ska vi ha. Sen så ska vi ha ett rivjärn. Salt och peperoncino. Åh, i burkar. I burkar. Vi behöver en förberedda. Och den är också så här huggen från 1100-talet. Ja, den är just från 1100-talet. Ja. Här kommer ett... En antik vitlök. Ja, den låg i en grav. Och vitlöken hittade vi i Jesus grav i Jerusalem. Betlehem. Mutti. Här har vi mutti 2, nämligen passato di pomodoro. Eller det heter kanske till och med passato. Vi kan också få den skärmiga prislappen. Ja. Det är härligt att det bryter mot de här antika statyerna. Och här kommer nu liksom kronan på verket. De vackra påsarna med den frysta äggplantan. Det här är liksom, nu är det snart vi... Vi ska laga vegetarisk mat, det är kul. Det blir våra tittare glada för. De tycker att vi har för mycket kött. Ja, här blir det inget kött inte. Kom och kolla ner här, Kalle. Här har vi en jättemozzarella. Oj, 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 nu blir Kalle glad. Nicka med kameran, Kalle. I vacker plastpåse. Och just det, vi visade ju inte upp parmesanosten. Mumsilainen. Och vi mumsar varsin så här. Nils Karlsson Pysslings systrar. Nu ska vi se här. Jo, då börjar vi med, vi ska ha lite... Det här är någon lasagne-liknande historia. Jag har faktiskt aldrig ätit detta. Det här är, alltså man kan säga, det är liksom lager på lager av äggplanta, mozzarella, parmesanost. Och jag tar i lite gammalt bröd. Egentligen ska man frityrsteka äggplantan. Och eftersom det dels tar det väldigt lång tid, så jag har aldrig tid att göra det. Nej. Man kan inte stå och fritera när man jobbar här. Det går inte riktigt. Passar sig inte heller. Passar inte. Och sen, passar inte. Passar inte. Och passar inte. Sen är det också så att det blir faktiskt, italienarna har ju, liksom älskar att tala om sin matsmältning och allt det här. Och då säger de ju att det blir väldigt pesant, alltså det blir väldigt mäktigt. För äggplanta suger åt sig allt fett, bara slurp. Varje sommar liksom. Så därför köper jag alltså den här utmärkta, djupfrysta äggplantan. Tada! Och var köpte du den, Kristina? I Rom. Därför att hon åkte till Rom sådär över dagen för att köpa äggplanta. Därför att det här, man lagar det här väldigt mycket här på Capri. Och de capresiska kvinnorna vet ju hur man gör på riktigt. Ja, de skulle här... aldrig... Nej. Efterfrågan finns inte här. Nej. There is only one woman and we cannot buy it because of that woman. Nej. Så de kan inte köpa in ett parti för din skull. Nope. Även om du är Kristina Capelin. Från Lund från början. Nej, från Malmö. Nej, från Malmö. Ja. Men varför låter du så lundensk? Det är ju bara en mil emellan. Men... Ja, men det är därför att mamma är inte från Skåne. Okej, Kristina. Ja. Du bara delegerar. Okej. Nu är det... Vet du vad du kan göra? Nej. Du kan riva ost. Ja. Vad säger du om det? Ja. Nu, det är lite rörigt. Nej, men det är så underbart. Det är trevligt. Alltså... Men du kan ju italienska, för du har ju bott här också i 38 år. Mm-hmm. Var lärde du dig... språket. Jo, men egentligen kan man säga, jag vill ha det långa eller korta svaret. Nej, men det är så här YouTube-aktiga svaret. Först läste jag på gymnasiet i Malmö. Ah, i Malmö. Yes. Det lärde Jan Malmsjö mig att det heter Malmö. Malmö, egentligen, men Malmö. Malmö, ja, Malmö. Lite här i folkmun. Och sen så kom jag hit 1984 på ett stipendium. Och sen, du vet, 38 år sen gifte jag mig med en italiensk man. Det finns ju inget bättre sätt att lära sig ett språk än att bli förälskad. Och sen fick jag en dotter som talar naturligtvis både svenska och italienska. Men jag känner mig liksom vid det här laget faktiskt väldigt, liksom både svensk och italiensk. Ja. Jag känner mig väldigt hemma på båda ställena, måste jag säga. Finns det något du känner att du har naggat på i din svenskhet som du bara, det där gör jag inte längre så här? Jag var ganska fyrkantig när jag kom hit, faktiskt. Folk tyckte jag var väldigt tråkig. Du vet sådär som om folk till exempel sa så här, det här är liksom italienarna, socially competent, sa efter en kväll tillsammans där, oh vad trevligt det har varit ikväll, vi kommer säkert att ses igen. Om jag inte gillade personen i fråga så sa jag, det tror jag inte. Och det är ju fruktansvärt. Alltså, men det var lite grann det här att man ska vara rak och hederlig och ärlig. Du sa så. Jag sa så. Du sa, det tror jag inte. Det tror jag inte. Nej. Och det, därmed blev jag ganska impopulär. Det tog ett tag innan jag liksom fick kompisar, kan man säga. Men nu... Men kolla här, vad bara för fint. Grovhuggen vitlök. Rätt ner i formen bara. Just det, alltså i Italien är det faktiskt ganska ovanligt att man pressar vitlöken. Ja, det gör man inte. Det är mer att den ska liksom få en doft av vitlök, men det ska inte vara allt för dominerande. Nu tar jag de här... Äggplantorna som ju inte ser så skojiga ut i det här. Bra,
De är goda. De sladdrar till i handen liksom. Mm. Men jag tycker verkligen att Italien har på något sätt rundat av mina rätt tråkiga kanter. Och gjort mig till en lite gladare, skojigare och mer, ja, liksom, du vet. Lite mer så. Ja. I Spanien säger man mañana och det är ett ganska skönt uttryck. Ja. Kalle, vill du liksom kanske komma in och göra lite... Kom in och hjälp. Men alltså, jag tycker bara att säga, alltså att stå och lyssna på er, det är ju som att vara... Nu ska jag säga som Marianne Mörk. Marianne Mörk, kom, om du tittar på det här, då vill jag hälsa dig. Nu är vi i Italien. Men nu är vi inte i Italien. Och det är så underbart. Och då vill jag tacka så underbara blonda kvinnor, Kristina Cappellino och Svedalén, för att jag får vara i Italien med er. Vi kör. Tack Kalle. Här håller jag nu på och kramar vatten och gammalt bröd. Jag förstår att ni inte tycker det här ser jätteaptitligt ut. Men... Ack, vad gott det här ska bli, förstår ni. Och varför det här brödet då? Jo, men det har du kommit på själv. Det har jag hittat då på. Då är du en matlagare. Men det är för att jag, alltså istället för att frityrkoka eller steka. Så tar jag, för att det blir liksom lite matigare om det är lite bröd med. Så bröd. Jag älskar hur du pratar. Ja, men det gör jag för att du ska känna dig extra välkommen. Du pratar mycket mer neutralt egentligen. Liksom. Här har vi nu, vi har äggplan, vi har alltså... Olivolja, vi har vitlök, vi har äggplanta, vi har lite gammalt bröd. Och nu häller vi på lite passata här. Är den inte smaksatt? Nej, det här är helt vanligt. Ingen av tomaterna är... Nej. Alltså vill man verkligen vara hyperordentlig så ska man ju förstås också ha gjort sin sugo. Mm. Men så detta är, som ni har förstått, är det liksom, det här är verkligen, det är fel. Oj. Från A till Ö. Oj. Den är fin. Dubbig, fin boll. Stubby, fin mozzarella. Du kan bara slicea på. Vi slicear på. Du har jobbat som journalist. Du gör inte det just nu, men du är ju en journalist. Mm. Du är en gärning. Och det är ett väldigt hedersamt yrke. Jag själv pluggade till det, men gav mig aldrig in i det på det sättet. Även om jag försöker ha det här tänket. Mm. Och jobbat mer med musik och lite annat. Men varför valde du det yrket? Så jag hade ju turen att i min generation så var det inte riktigt så, vad ska jag säga, alltså det känns som att man hade lite större val. Jag flummade rätt mycket på universitetet, läste saker som absolut inte kunde liksom användas till någonting egentligen. Till exempel vadå? Drama, teater, film, informationsteknik, så läste jag lite sociologi. Alltså, det fanns någonting som heter kulturkommunikation, alltså hör du, absolut. Och när jag då satt där med allt detta till slut då, så tänkte jag, jaha, och vad ska jag nu göra med det här? Då kom jag på att det enda som egentligen det bästa sättet att använda den på, det var att bli journalist. Och samtidigt som detta gick upp för mig så gick det faktiskt också upp för mig att det enda jag egentligen någonsin hade velat bli på riktigt var journalist. Jaha. Ja. Hade du sådana förebilder eller var det mer någonting du alltid hade tänkt? Vilket yrke det där vill jag göra? Nej, det är väl kanske egentligen att jag älskade att skriva. Jag har alltid älskat att skriva och jag började ju som skrivande journalist och jag skriver fortfarande väldigt mycket. Men, så det var väl, det var liksom känslan av att det var ett sätt att kunna använda de här studierna som jag ju ändå älskade fast de var lite liksom udda. Mm. Och sen då att få lov att skriva, så tyckte jag själva liksom, det verkade spännande och kul. Ja. Liksom. Det verkade som en roliga människor, det tycker jag fortfarande. Mm. Att journalister faktiskt är väldigt roliga människor därför att de kan ofta rätt, kanske lite och mycket, men de är allmänintresserade och liksom nyfikna och livliga. I många andra yrkeskategorier blir liksom väldigt insnöade på en viss grej. Men journalister har liksom en bredd ofta som jag tycker kan vara kul. Mm. Men har du lagat mat till inhemska italienare? Ja, det fick jag. Vågar du det? Ja, jag tycker det är hemskt, men jag gör det ju. Mm. Jag är jätterädd varje gång, för det är verkligen... Alltså, nej, men de ja, är ju, för de kan det så... Alltså, ni vet, deras liksom... vetenskapliga inställning till mat och hur man kombinerar olika saker och vad som ska ätas var man ska riva osten och så, precis allt sånt där, du vet, eller till exempel det måste jag säga, det är inget problem för mig längre, men i början, du vet, om man hade fel sorts pasta, alltså kort eller lång till fel sås, då var det ju liksom, vad sa de då? Finns det en artighet då, eller är man ärlig och bara
questa sta pasta corta non va mica bene con questo sugo, eh? Cioè, e lo so säger de... But it tastes the same, kan man ju säga. Kan man ju säga då. Men du vet, är det där liksom att den ska suga upp såsen, ja, liksom, den har särskilda sås. Men alltså här kan man ju skapa lite. Fint. Så, och nu tar vi... Lite parmigiano. Ska det på chili och salt här också? Du får gärna kila lite. Kila lite. Och vi kilar. Kristina Kapelin. Den är färdig. Den är färdig. Fast vi ska in med den i ugnen. Ja, nu bär jag denna som en, du vet. Alltså som en helig graal. Ser du, Hermes, vilken melanzana la parmigiana som ska ätas här sen. Jag vill inte titta mellan benen där, för det var obehaglig syn. Ja, nej. Kolla de här. Lila. Ja, vad det är blåring. Blåring. Känner du så gott det luktar också? Hur kan man jobba här och inte gråta av skönheten i världen varje dag? Jag gör det. Gör du det? Då och då. Ja, inte alltid, men du ofta. Du sätter dig på en stenbänk och bara ser ut över Neapelbukten. Ja. Är det där Vesuvius? Det är Vesuvius. Jag kan se ett fartyg. Kristina dansar över ängarna, hon dansar ensam under stjärnorna. Spegel i svarta kärnen, säg, är jag då inte vackrast i byn? Men visst är det här, måste ju vara en av världens absolut vackraste platser geografiskt. Oj, oj, oj. Tänk ett Lucia-tåg här. Ja. Santa Lucia. Oj, oj, oj. Alltså utsikten här, det är helt... Ja. Det är helt otroligt. Kristina Kapelins paradrätt. Vad var det vi kallade den? Vi kallade den för melanzane eller parmigiana eller parmigiana con melanzane. Det finns liksom olika namn för den. Allt är så vackert på italienska. Och lilla blomman är här i mitten också. Ja, vi satte den för att göra det lite extra fint. Ja. Ja. Och ett litet glas, vad blir det till? Vad bjuds? Ja, vi dricker faktiskt en Nero d'Avola. Och det här tror jag passar rätt så bra för det är ganska kraftigt. Och underbart. Runt. Underbart. Du får gärna servera. Vin. Du kan ta. Ja, vi börjar med vin. Du är ju vin. Det känns som nej, det är jag inte. Jag bara tycker det är gott. Men ja. Det är rätt bra. Du sa det. Du sa det, Kristina. Skål. Då kommer det här nog gå bra. Mm. Det glider ner. Ja, det glider verkligen ner. Det är inte lika läskigt att bjuda mig på mat, eller? Nej, inte alls. Jag tror liksom att... Är det för att jag verkar vara så varm och öppen, ja, eller vad? Jag tror det är mest det. Ja. Att du är så underbar, varm och öppen person. Nu får vi bara hoppas att det smakar bra. Ja, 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 ja. Bon appetit. Bon appetito. Bon appetito. Mm. Smakar bra? Jättegott. Mm. Mm. Man behövde inte ens koka en tomatsås. Nej. Men det smakar ju som så här italiensk. Mm. Nu får vi bara hoppas att det blir bra med matsmältningen. För det är ju vad italienarna hade talat om nu redan. Liksom. Du liksom ska beskriva för mig sen. Off camera tycker jag. Mm. Precis vad som händer liksom, från det att maten går in i munnen tills det att den så småningom lämnar. Ja. Det här gjorde livet. Liksom. Just det. Mm. Skål och tack för att vi är inte klara, men jag vill ändå tacka. Tack. Vad är det jag som tackar? Nej, men vi får komma hit. I... Ja, men det är underbart. Tack, Kalle. Tack, älskade dig. Tack, Kalle. Hallå på er. Kalle! Vad fin du är. Ja. Och mörkret lägger sig. Ja. Här ska Kalle ha en liten slurk. Han kan ha en liten mun. Vi tar en liten. Och de behöver inte vara friterade. Nej, det behöver de faktiskt inte. Och visst behöver man inte göra en tomatsås, Kalle? Det smakar ju tomatsås. Det smakar ju jättegott. Och vad är det så starkt? Caligno. Ja. Nej, men sluta. Det är ju helt starkt. Peperoncino. Peperoncino. Det är peperoncino. Yes. Oh, skål. Alltså, jag älskar att vara här! Ja, skål. Skål. Le donne più belle del mondo. Il ragazzo più carino che ci sia.
Det är faktiskt gott. Ja, väldigt, väldigt gott. Kristina, jag har en sak till dig. Och jag smyger mot svinksen. Svinksen som Muntelär har liksom fraktat från en hemlig plats enligt sin egen bok. Och plockat hit hela vägen till Villa San Michele. Här står han. Och vi går mot... Vad? Jag är slut här, Kalle. Hej. Hej. Jag har alltså en present till dig. Och det är en present som är helt bra, relaterad till att du är en fantastisk person som faktiskt också, jag tror, bidrar otroligt till kulturarvet och framtiden av den här fantastiska platsen. Och du är ett väsen, ska jag säga. Och vilket är det starkaste och mest intressanta av väsen? Jo, det finns representerat här, men också i ditt hjärta. Men gud vad du är gullig. Ja, men jag kan inte Tack snälla söta Kalle. Så fint. Åh, Kalle. En liten, liten sphinx. Tack snälla. Ja. Gud så fin. Vilken jättefin present. Vad ska du göra? Ska du hänga upp den här kistan eller ska Absolut. Du gömma den? Nej, är du galen? Jag ska hänga den någonstans så alla kan se när jag känner. Jag är så otroligt hedrad över den här presenten. Verkligen så fin. Ja, Kalle, du är jätteduktig. Tack snälla, söta. Ljuset har lämnat oss på Villa San Michele och därför säger vi tack så jättemycket för idag. Tack för att ni har tittat. Länk finns här nere på hur man söker stipendier och mer om Villa San Michele. Kom till Villa San Michele. Mira comando. Kom till Villa San Michele, vi rekommenderar det varmt. Ja, det är en fantastisk plats. Tack för att ni har hittat. Och tack Kristina för att vi fick komma. Oh, tack för du är så underbar. Oh, vad ska jag säga? Puss och kram. Hej, hej, hej. Hej, hej. Kristina dansar över ängarna. Hon dansar ensam under stjärnorna.